Jag tycker de borde ändra till att man får betala. Miller vs Generic i Losers Bracket. Första matchen i Losers då. Bara så rooftop. Rooftop in the night. Den. Vad bra. Jag gillar att det är rockmusiken med en stor bana, det är bra. Alltså man lyssnar på den här musiken bara standalone, den är sjukt bra. Den här var bra. Det låter som sån showdown-musik. Jag gillar musiken på smak. Banan är inte bra. Jag tycker om banan också. Det är att det är dubbla fyller. Det är det jag tycker. Det är väl banan just nu också. Kommer USA före Sverige? Det är glow, alltså samma samtidigt. Från början började jag tänka att Europa skulle få sekunda och Japan och USA skulle få 30. Det är därför alla liksom sa så här, det kommer 30 där, det kommer 27. Men nu har alla fått höra olika liksom, så man vet inte om det är sekunder. Jag tänkte på som vinnaren får 46 kommer få vänta tills de har levererat till Sverige. Jag har sett det där. Jag har redan beställt. Jag kommer på samtidigt. Samtidigt. Fan sant. Jag måste också beställa liksom. Nu får vi bli fast. Se, Ja, går inte, alltså inte billigare bara istället i Sverige. Jo, det kan vi göra. Jag måste ta det billigast. Va? Sen man bara lite det var billigt. Det kostar typ såhär. Ja, hittills var det bra. 500 spänn. Men alltså typ som 15 spänn extra. Jag vill ha... Det som är honom bra här, det är hans kock med hans flygplan. Vilka är det som jag... Vad är det som är honom? Det är bara slipper, det är väldigt väl. Alltså vad är det som jag... kallar Alberto för King. Nej. Det är Alberto är lite mer som jag bara hoppas att vi ska... Om de gör 90 stycken skjuter, jag hoppas att det finns en luchador där. Inte King. Nej, lite sprallig. Det finns ju. Armor. Han är inte lite snabb. Han är bara... Jag vet inte, han är lite snabb. Han är mindre än King. Alltså du får börja spela Xiao Yu. Nej. Hon är ingen kvar. Fan, du jävla pajgas. Nej, du får förklara. I Version Fighter har jag en Blaze. Och sen i Street Fighter har jag en Fighter. Sen nu behöver jag här. Shit, alltså. Du är som fett. Du är som fett. Har du sett det? Ja, han skulle slå sönder. Jaha, är det bra? Jag kör alla som skriver mot den. Är inte Mardik bättre om man ska spela grappling här? Mardik är du. Alltså, Fick den? Eller egentligen Devlin är ju bäst om man ska spela grappling. greppmässigt så är det ju ändå King som har. Nej, tycker jag är jäkligt. Ja, i och för sig. Nej, alltså det kommer en gammal det finns ju 3 gubbar. Inte ens Roger och Adrian kommer i närheten av Devlin, Julia och King. De har ändå bara ett specialgrepp. Ja, precis. De kommer inte nära. King och Julia. Devlin och Julia, de har ju bara ett specialgrepp. Jo, men spelfysiken så tackar den upp i Danmark också. Sen är det inte så svårt att flytta.
en fighter mot Honda. Hon har en jättebra boll mot honom. Hon har jättebra anti-airs också. Och men kan hon bli straffad av en Honda-set då? Med ultra. Aha, shit! Du kan inte ge X för det. Inte utan ultra. Kan du straffa X hemma? Alla. Kan du det? Du kan jag köra LP, MP, HP, X. Alla. Ja, men kan du? Nej. Jag kan bara de här... Han kan nog MP, HP. När du vill släppa dem. Nej. Nej, jag tror inte det. Kan vi inte göra fokus lite snabbt? Hur är mycket? Inte... Tror du gjort den igen då? Du kan göra shoryuken på honom. Garanterat. Du kan nog sluta med crouching LP också. Är det så? Ja, just det. Jaha, vänta, vad menar du? Menar du... Headbutt. Headbutt? Och nu är det Avgörande.